Ja, är den igång? Så, hej och välkomna allihopa till dagens webbinar som ska handla om nyheterna i AutoCAD 2025 och AEC Plus. Vi kommer också bjuda på en lite nyheter kring våran produkt AEC Cadium på sluttampen. Som sagt, vi spelar in så att man kommer att kunna titta eller om man vill dela med sig till någon kollega som inte har möjlighet att vara med. Är det så att ni har frågor så ställ dem gärna i chatten och så samlar vi upp alltihop och tar dem på slutet om det är okej. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till Mats som kommer att börja prata om nyheterna i AutoCAD. Jajamän, tack för det. Som sagt, jag heter Mats Teime och kommer hålla dagens webbinar tillsammans med min kollega Jesper Hedlund. Jag befinner mig i Stockholm och är CAD BIM-konsult här på AEC. Jag arbetar inom bygg och infra som informationssamordnare med allt från projekteringsstöd, utbildningar och arbetsmetodik. Och har arbetat här i drygt 7 år. Innan vi drar igång här så vill jag tipsa om våra tidigare webbinar som vi har haft i Autodesk Docs och det senaste i Autodesk BIM Collaborate Pro som finns då på vår YouTube-kanal att titta på i efterhand. Sen har vi dagens webbinar som är AutoCAD 25-nyheter då, som Jessica sa, och AEC Plus. Och så våra kommande webbinarier där vi kommer köra Revit 25-nyheter och AEC Plus och Climate, som är produkter som vi har tagit fram. Och sen även en Autodesk Drainage Design-webinar och Autodesk Forma-nyheter, och så kör vi Climate igen där då. Alla de här kommer ni få inbjudan till. Lite kort om oss på AEC, vad vi gör. Vi arbetar inom bygg och infrastruktur. Vi är återförsäljare åt Autodesk. Vi återförsäljer också Bluebeam, AgaCAD, Enscape, SketchUp och FabDoc. Vi har egen utveckling av programvaror som Cadium, AEC Plus, AEC Plus Infra och AEC Climate. Och sen har vi även kurser som vi erbjuder då i våra egna program och även våra leverantörs programvaror då, som Autodesk, Bluebeam och FabDoc med flera. Och våra kurser kan man erbjuda som schemalagda eller online eller företagsanpassade på plats hos er eller i våra lokaler. Och vi finns utspridda i landet i Stockholm, Göteborg, Malmö, Växjö och Jönköping. Och vi arbetar också med modelldatasamordning, föreläsningar, BIM-VDC-implementation, support och paketering och så IT-utveckling och drift och beräkning och simulering då. Jag är lite nyfiken på om ni känner till våra programvaror idag, så jag ber Jessica starta en liten poll som ni jättegärna får svara på. Ja. Nu kommer det komma en liten film här från Autodesk som jag tänker vi får titta på innan jag börjar prata lite mer. Så den kommer här. From the beginnings of CAD to the advent of cloud, from introducing 3D to investing in AI, Autodesk has been on a journey delivering innovative solutions that inspire designs, connect teams, and accelerate creativity. And that journey continues with the latest release of AutoCAD. We've been unlocking insights and saving you time with automations. And now with Autodesk AI, it's time to take these capabilities to a whole new level. Let's start with one that will help you work more efficiently and stay focused on creating quality designs.
Smart Blocks. Smart Blocks is a set of tools powered by machine learning technology that can quickly search for matching geometry to convert into blocks. Place and replace objects within your drawings and scan for recognized objects to provide recommendations. Or Markup Assist, which simplifies the process of incorporating PDF or handwritten markups from collaborators, converting feedback from the original source to objects, and even using Autodesk AI to recommend and automate recognized actions within AutoCAD. There's also the built-in Autodesk Assistant and My Insights, features that help you work effectively with valuable information. These updated AI capabilities, along with many enhancements to features like Hatch, Activity Insights, and integration for Esri's ArcGIS base maps, allow you as designers and drafters to work smarter and accomplish tasks with precision. And you can further enhance this collaborative experience by bridging design data across CAD and BIM software with Autodesk Docs, our cloud-based common data environment, all while staying connected to one AutoCAD experience to share, review, and capture ideas on the go from anywhere on any device. Millions of users have put their trust in AutoCAD to power their creativity as they design and make amazing things day in and day out. And as good as it is, we feel like we're just getting started. Welcome to AutoCAD. Så där. Varje år och vid varje släpp så förbättras prestandan och i år är inget undantag. I år öppnas filer 2 gånger snabbare i AutoCAD 25 än i AutoCAD 24. Och som vi ser i den lilla texten här nere så beror ju det såklart på maskin, system, miljö, operativsystem med mera. I AutoCAD 24 så introducerades Activity Insights och i den här versionen loggar det nu fler typer av aktiviteter och ger mer detaljerad information. En av de nya aktivitetstyper är versionsaktivitet som ersätter DVG-historik. När en fil sparas på en molnlagringsleverantör som stöds visas en ny filversion som en versionsaktivitet på paletten Activity Insights. Klicka på jämför i versionsaktiviteten för att visa skillnaderna mellan den aktuella och den tidigare versionen. Och den nya panelen Activity Insights innehåller mer information om dessa ändringar. Klickar vi på avsluta jämförelse för att avsluta jämförelsen och stänga verktygsfältet DVG Compare. Activity Insights loggar även rensade aktiviteter i AutoCAD. Här visar panelen Activity Insights hur många totala objekt som har rensats samt hur många av dessa rensade objekt som var block, dimensionsstilar, lager eller textstilar. Du kan dessutom nu visa aktiviteter i ritningen utan att öppna filen. Så från fliken start klickar du på de 3 vertikala punkterna och välj visa Activity Insights. Activity Insights ingår även i AutoCAD för mekanik och el. Med Hatch-kommandot så kan du nu välja mellan att skapa en fylld form eller skraffera längs en angiven bana med hjälp av linjer, polylinjer, cirklar eller rektanglar. I den här demo så ritar vi en rektangulär skraffering över det här området av ritningen. Och med Hatch kan du lägga till textur till dina ritningar genom mönster, solida fyllningar och gradientfyllningar. Från och med AutoCAD 25 har du nu möjlighet att definiera gränser för din skraffering efter att du har initierat kommandot. Du behöver inte längre förlita dig på former utan kan nu använda öppna polylinjer för att skapa sträckade texturer längs banor med angiven bredd. Vilket ytterligare utökar och effektiviserar möjligheten att använda skraffering. Smart Blocks. Nu kan du konvertera flera instanser av upprepad geometri till block. I det här exemplet så ska vi konvertera den här kontorstolen till ett block med hjälp av kommandot Newbie Convert. Jag väljer kontorstolen för konvertering och trycker på Enter. Observera att alla instanser av samma geometri är markerade. I dialogrutan Konvertera kan jag välja att ersätta de här instanserna med ett befintligt block eller konvertera dem till ett nytt block. Jag väljer Nytt block, ger det nya blocket ett namn och klickar på Konvertera.
Med SmartBlocks kan du snabbt söka igenom dina ritningar efter objekt som ska konverteras till instanser av ett nyligen definierat block, ett befintligt block eller nyligen använt block eller ett föreslaget block från dina blockbibliotek med hjälp av Autodesk AI. Att arbeta med enskilda objekt är ofta inte ett effektivt sätt att redigera en ritning. Här använder vi Detect för att identifiera objekt som dörrar, handfat och andra inventarier som kan konverteras från enskilda objekt till block. När objekten har identifierats använder jag pilarna i verktygsfältet för att identifiera och för att flytta från en uppsättning objekt till nästa. Jag klickar på rutan runt det primära objektet och väljer Konvertera. I dialogrutan Konvertera så konverterar jag den här identifierade dörren som består av linjer och bågar till ett nytt block som heter Dörr. Alla detekterade objekt i uppsättningen har konverterats till ett nytt block. Och den här objektsidentifieringen är en tech preview. Det är alltså en funktion som är under utveckling. Och den använder maskininlärning för att skanna din ritning efter objekt som kan konverteras till block. Markup Import och Markup Assist har nu blivit ännu bättre. PDF-markeringar synkroniseras nu från Autodesk Docs till AutoCAD, vilket gör det enklare för projektörer och granskare att samarbeta. När du synkroniserar en PDF-fil som innehåller markeringar kan medarbetare visa markeringarna direkt i AutoCAD. Och när PDF-markeringar har synkroniserats med en ritning kommer alla uppdateringar som görs av en granskare i Autodesk Docs att vara synliga för projektören i AutoCAD. En ny AI-guidad assistent finns nu i AutoCAD-hjälpen. Autodesk Assistant erbjuder AI-guidad självbetjäning och alternativ för att kontakta supporten inifrån AutoCAD. Hitta lösningar på produktfrågor, delta i en tvåvägschatt med en av våra produktsupportagenter eller begär en omedelbar återuppringning eller skapa ett supportärende. Autodesk Assistant är för närvarande tillgänglig för kunder som använder engelska, tyska eller japanska AutoCAD. Med AutoCAD 25 får du nu tillgång till 5 nya baskartor i form av högupplösta satellit- och flygbilder, OpenStreetMaps och Streets tillsammans med ljus- och mörkgrå monokroma kartstilar. Det var det jag hade tänkt att visa om AutoCAD Nyheter. Nu tar min kollega Jesper över och visar lite av våra egenutvecklade program, AIC Plus och Cadium. Mutade Jesper. Ändå igen. Tack så mycket, Mats. Jesper Hedlund heter jag och jag har jobbat på AIC i cirka 13 år och innan dess har jag jobbat på Autodesk och CADPoint. Här på AIC så jobbar jag med allt möjligt som support, programutveckling, licensgenerering etc. etc. Och jag är produktägare för AIC Plus för AutoCAD och AIC Cadium. Vi kan växla, Mats. AIC Plus håller vi på och precis ska släppa en AIC Plus för 2024. Vi ligger tyvärr lite efter där. Vi har haft oväntade problem. Men vi är på gång med den här AIC Plus 2024 nu och sedan kommer vi att inom kort porta den till 2025. Men nyheterna i AIC Plus 2024, det är Beast ritramar. Vi har lagt in en ny palett där man då kan, det då finns ett antal verktyg för att sätta in de vanligaste ritramarna enligt Beast och för att sätta in en namnruta enligt Beast. Sen har vi definierat ytterligare alla Beast-storlekar på ritram, men
det blir för mycket att lägga in det på paletten. Så då får man leta upp dem själv och sätta in. Vi har även gjort ett Beast textverktygpalett. Där vi då har lagt upp samma upplägg som på den vanliga textpaletten. Och här finns det då D-text och M-text. Både icke-annotativa och annotativa. Och de använder då TrueType-fonter. Vi har även två verktyg. Ett för att skapa TTF-textstilar. Och ett verktyg för att konvertera befintliga SOX-textstilar till TTF. Vi har ändrat en del på gränssnittet. Vi har dels gjort nya ikoner på många verktyg så att de blir tydligare vad det är för någonting. Och vi har också gjort vissa omorganisationer av verktygen och även paletterna för att alla våra programvaror ska se så lika ut som det bara går. Vi har naturligtvis då lagt till ett antal Beast-mallfiler med vanligaste pappersstorlekarna och TTF-textilar. Och det har vi gjort då för arkitektur, elinstallation, konstruktion, styrel och VVS. Samma som vi tidigare hade vanliga, eller de föregående med bygghandlingar 90. Brand har vi inte gjort någonting åt. Dessutom, nu när det är så många ASC Plus-mallfiler, så installerar vi dem i ett eget bibliotek som också blir förvalmapp när man skapar nya, när man skapar nytt ifrån mallfiler. Det har kommit en ny ASC Plus för AutoGuard Map El och den innehåller då svenskanpassade elprojektering i 3D. Som inte var lika utvecklat förut. Så nu är det bättre förutsättningar för att ta fram 3D-projektering. Den har också stöd för BIP-koder och schema enligt BIP. AEC Plus blir Plus by AEC. Och som jag nämnde tidigare, vi kommer att så snart som möjligt påbörja portningen till 2025. Sen går vi raskt in på Cadium. Och även Cadium får då ett nytt produktnamn som blir Cadium by AEC. Vi planerar, ursäkta mig, för att släppa den tidigt i höst. Och vi har nu under våren genomfört en kundundersökning för att våra användare skulle vilja se för nyheter i produkten. Och många av dem har vi redan nu i detta utvecklingsskede lyckats att få med. Vi kommer fortsätta utveckla vidare på den. Men vad som kommer under de närmaste månaderna får vi se. Jag vill också påpeka att det här är en förhandsvisning. Ingenting är säkert vad det som hamnar i den slutliga produkten. För er som inte känner till Cadium så är det vår programvara. För att kunna massuppdatera DVG-filer. Det handlar om att ändra ritningsstämplar. Och utifrån dem kan man skapa ritningsförteckningar. Vi har en ny funktion för att uppdatera attributvärden i andra typer av block. Det handlar om att skripta ändringar i sina filer. Och man kan samla alla sina inställningar i ett Cadium-projekt. Så att man kan återanvända det vid ett senare tillfälle. Om vi då går in på nyheterna så har vi ett lätt uppdaterat gränssnitt. Det är inga större förändringar men när man utvecklar använder man sig av utvecklarverktyg. Och eftersom vår gamla version var från 2018 så har det hänt en hel del med utvecklarverktygen. Så att vissa saker måste man ändra och bland annat ikoner men även vissa funktioner måste göras vissa mindre ändringar. Men man kommer att känna igen sig. Vi har också lagt tillbaka den gamla kopplingen som fanns till AEC Plus Infra. Och nu går den då till Infra by AEC istället.
och den är helt versionsoberoende. Tidigare var det hårdkodat tyvärr, men nu så är det, hitta den infran man har installerat om man så har. Vi har lagt till ett stöd för att kunna skripta och ändra attribut även i mallfiler. Tidigare var man tvungen att ändra deras filändelse till DVG för att hantera dem i Cadium och sen ändra tillbaka till DVT. Nu går det att köra direkt på DVTR. I och med att AutoCAD 2024 LT, eller AutoCAD LT 2024, stödjer LISP, så är det en jättebra funktion för den som skriptar. Men de tidigare versionerna som inte stödde det var man tvungen att öppna en instans av AutoCAD LT per ritning. Numera när det går att använda LISP så har man även möjlighet att skripta alla DVG-filer i en och samma AutoCAD-session. Därför har vi lagt till en inställning här. Söker man efter sina installerade CAD-program så ska den här multi vara förbakad enligt vad den klarar av. Men man kan även ändra den här inställningen manuellt. Om någonting inte skulle funka så kan man gå tillbaka till fältet, till exempel då att köra den i en ritningsläge. Vi kommer också introducera ett nytt licenssystem med den kommande versionen. För projektdokumenten har vi lagt till en funktion så att man numera kan ändra filnamnen direkt från Cadium. Och på Stamp, Multiblock och Script har vi möjlighet att lägga till rekursiva och dynamiska mappar. Med rekursiva mappar menar vi att man läser in underliggande mappar. Det vill säga man behöver bara ta toppmappen och få med alla filer som finns där inunder, oavsett om de ligger i undermappar eller ännu längre ner. Och med dynamiska mappar syftar vi på att man bara pekar ut vilken mapp det handlar om. Innehåller den en fil eller 100 filer spelar ingen roll. Det skriptas på alla filerna som finns i mappen för tillfället. Och stampmodulen har vi lagt till en efterfrågad funktion att kunna ändra namn på layoutflikarna. Vi har även lagt till att den visar block från alla filer. Tidigare så visades bara blocken i just den filen man markerade. Det innebär att drawing 1 kunde ha block AB och drawing 2 kunde ha ABCD. Nu ser man AB och så ser man även CD, för trots att de inte finns i drawing 1 och sen de rödmarkerade. Så känner man till vad det finns för några olika vad det finns för olika block i alla, eller i någon utav filerna ska man väl säga. Vi har också ändrat så att numera ser man attribut även från skrivskyddade filer. Tidigare fick man upp en varning om att filen var skrivskyddad. Men i vissa fall så kan det vara intressant att se vad stämpeln har för värden, oavsett om det är någon annan kollega som är inne och tittar eller har filen öppen för närvarande. Så vill man kunna se det. Naturligtvis är det utgråat så att man inte kan göra några ändringar i de filerna. Vi har en helt ny dokumenttyp som heter multiblock. Och där kan man redigera flera instanser av samma block. Det har främst varit efterfrågat av elprojektörer, men jag har inte tillgång till någon bra exempelfil. Så i exemplet här är det ett rumsblock som ligger med, och det finns ju även kan vara intressant att kunna ändra på attributvärdena även i rumsblock som upprepas i ett otal instanser på ett våningsplan. På skriptdokumenten så har vi lagt till lite verktyg för att göra det lättare. Vi har lagt till så att man kan visa formatering. Det vill säga man
ser det här omvända P:et vid varje radbryt. Man ser en punkt i mellanrummen mellan ord eller kommandon. Och det är någonting man slår på, så man behöver inte se det om man inte vill. Vi har också en funktion för att färgkoda så att man lättare kan se vad det är kommentarer, vad det är kommandon etc. Den funkade inte så bra när jag tog min bild här, så att det finns inget exempel på det. Men precis som när man programmerar i andra programmeringsverktyg så kan man få en liknande färgkodning av sina skript. Vi har en funktion för att räkna parenteser. Man kan antingen räkna hela skriptet och se om det är tillräckligt antal parenteser. Eller man kan välja ut en sekvens och trycka på funktionen för att se om just den sekvensen har tillräckligt antal start- och slutparenteser. Det finns också möjlighet att slå på att visa radnummer så att man ser vilken rad som respektive kommando är på. För mallskriptsdialogen så har vi lagt på eller återintroducerat att man kan styra vilken typ vill man ha, lista, vill man ha stora ikoner, vill man ha små ikoner etc. Och en bra nyhet är att man numera kan lägga på egna beskrivningar. Det finns ju möjlighet att mappa upp ett eget bibliotek med skript och då kan man på dem lägga till en beskrivning för att användaren som ska använda dem lättare ska förstå vad skriptet gör. Våra fördefinierade mallskript, det styrs av oss, men det här handlar alltså om de egna mallskript man lägger upp i en egen definierad mapp. Vad bra. Det var det vi hade visat idag vad gäller AutoCAD, AIC Plus och Cadium. Så tack ska ni ha. Påminner om våra tidigare webbinarier och kommande webbinarier. Har vi några frågor som de vill ställa nu? Annars går det bra att kontakta oss efter. Jag tror Jessica startar en liten till sån här poll. Yes. Om ni vill bli kontaktade eller inte. Har vi någon fråga i chatten kanske? Nej. Ja, om det är ingen som vill ställa någon... Det ser inte ut. Ja, förlåt. Om det är ingen som vill ställa en fråga här så som sagt, det är bara att höra av er till mig eller Jesper eller Jessica eller någon på AIC. Så... hjälper vi er vidare. Annars får vi tacka för idag. Och som sagt, tack för att ni deltog. Och nu har vi spelat in och vi kommer lägga upp den på vår YouTube-kanal. Och jag kommer även att skicka länken till er om det är någonting ni vill gå tillbaka och titta på. Eller som sagt, dela med er till någon kollega eller så. Och är det så att ni i efterhand kommer på någon liten fråga eller någonting ni funderar över, så är ni jättevälkomna att höra av er. Och egentligen alla våra kontaktuppgifter finns på aec.se och där finns ett formulär ni kan fylla i. Eller om ni vill kontakta någon person direkt så är ni välkomna att göra det. Om det inte har dykt upp några frågor så tackar vi för oss. Önskar jag fortsatt trevlig dag så hoppas jag att vi ses och hörs snart igen. Tack. Tack så mycket. Hej. Tack så mycket. Tack.